förändringar. Vi har 12 ekipage samlade bakom startbilen. De har 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i V64:s femte avdelning, dagens dubbel 1 nummer 2. Nummer 2. Augustus F har tagit ledningen fram i ryggledaren 1, Foto Lavec. Vi har som första häst i andra spår 5 Ferrari Kivitzhof. När vi strax går ur den första svängen via tredje spår 6 Tennis som är på väg fram först i andra spår. Upp mot 500 meter med 2 Augustus F i ledningen. Har fått 6 Tennis på utsidan, halvvarvet på 09,3. I rygg på ledaren 1, Foto Lavec. Andra utvändigt för 5 Ferrari Kivitzhof. Tredje utvändigt 11 Annabelle Dimanche. Fjärde utvändigt 3 Rebel OP. Där bakom i andra spår nummer 10 Tack We. På innerspår som 3 följer 4 Tango Wang. Vi har fjärde invändigt för nummer 9 ändringar. Vi har 12 ekipage samlade bakom startbilen. De har 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i V64:s femte avdelning, dagens dubbel 1 nummer 2. Nummer 2. Augustus F har tagit ledningen fram i ryggledaren 1, Foto Lavec. Vi har som första häst i andra spår 5 Ferrari Kivitzhof. När vi strax går ur den första svängen via tredje spår 6 Tennis som är på väg fram först i andra spår. Upp mot 500 meter med 2 Augustus F i ledningen. Har fått 6 Tennis på utsidan, halvvarvet på 09,3. I rygg på ledaren 1 Foto Lavec. Andra utvändigt för ändringar. Vi har 12 ekipage samlade bakom startbilen. De har 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i V64:s femte avdelning, dagens dubbel 1 nummer 2. Nummer 2. Augustus F har tagit ledningen fram i ryggledaren 1, Foto Lavec. Vi har som första häst i andra spår 5 Ferrari Kivitzhof. När vi strax går ur den första svängen via tredje spår 6 Tennis som är på väg fram först i andra spår. Upp mot 500 meter med 2 Augustus F i ledningen. Har fått 6 Tennis på utsidan, halvvarvet på 09,3. I rygg på ledaren 1 Foto Lavec. Andra utvändigt för 5 Ferrari Kivitzhof. Tredje utvändigt 11 Annabelle Dimanche. Fjärde utvändigt 3 Rebel OP. Där bakom i andra spår nummer 10 Tack We. På innerspår som 3 följer 4 Tango Wang. Vi har fjärde invändigt för nummer 9 Strong Forte. Galoppar varit för nummer 5 Tango för nummer 5 Ferrari Kivitzhof. De är ute på den sista bort upp mot 1000 meter med 2 Augustus F i led. Diskvalificerad nummer 5 Ferrari Kivitzhof Peter Untersteiner. 1000 meter gick på 11,8 på ledande 2 Augustus F som går in i slutsvängen, följde rygg av 1 Foto Lavec. Via tredje spår avancerar 11 Annabelle Dimanche, som 2 i tredje spår har vi 10 Tack We, tredje spår är 12 Dollar Access. De är väl samlade här när vi har 300 meter kvar. Strax inför upplopp då nummer 2 Augustus F fram utvändigt 1 Foto Lavec. 2 Augustus F, 1 Foto Lavec strider sida vid sida med 100 meter kvar, lite drygt invändigt. Nummer 2 Augustus F utmanad av 1 Foto Lavec som inte kommer förbi. Vi har nummer 2 Augustus F mot mål.
Och förra året så var han väldigt fin, så jag har kört några gånger. Jag tycker inte han har gått speciellt bra faktiskt när jag kört det, men det var kul ändå att få sätta honom och visa upp en på för Helena skull också, och stallens skull, att han var bra hästen. Och det är en fin löpare, bra läge. Och du som har följt Helena Burmans träningsstall på nära håll under en period, vad ser du om hennes utveckling? Helena är en tjej som har kvalitet på alltihopa hon gör och har bra personal och har styrt upp ett väldigt fint, och framförallt unghästar. Hon plockar fram väldigt många fina och hon kan leverera. Det är kvalitet i stallet. Grattis Retta. Tack så då. Johnny, tack där. Tar kvällens andra segern vinner Sandalsloppet med Augustus F. Förändringar. Vi har 12 ekipage samlade bakom startbilen. De har 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i V64:s femte avdelning. Dagens dubbel 1 nummer 2. Nummer 2. Augustus F har tagit ledningen fram i ryggledaren 1. Foto Lavec. Vi har som första häst i andra spår 5 Ferrari Kivitsov. När vi strax går ur den första svängen via tredje spår 6 Tennis som är på väg fram först i andra spår. Upp mot 500 meter med 2 Augustus F i ledningen. Har fått 6 Tennis på utsidan, halvvarvet på 09,3. I rygg på ledaren 1 Foto Lavec. Andra utvändigt för 5 Ferrari Kivitsov. Tredje utvändigt 11 Annabelle Dimanche. Fjärde utvändigt 3 Rebel OP. Där bakom i andra spår nummer 10 Tack We. På innerspår som trea följer 4 Tango Vang. Vi har fjärde invändigt för nummer 9 Strong Forte. Galoppare varit för nummer 5 Tango, för nummer 5 Ferrari Kivitsov. De är ute på den sista bort upp mot 1000 meter med 2 Augustus F i led. Diskvalificerad nummer 5 Ferrari Kivitsov Peter Untersteiner. 1000 meter gick på 11,8 på ledande 2 Augustus F som går in i slutsvängen, följde rygg av 1 Foto Lavec. Via tredje spår avancerar 11 Annabelle Dimanche, som 2 i tredje spår har vi 10 Tacqui, tredje spår är 12 Dollar Access. De är väl samlade här när vi har 300 meter kvar. Strax inför upp.